ما حالا حالا دکتر آبان ایس تامیل سان خان دکتر آبان ایس اتیست اکسا Rika, det var bokningen. Jeanette heter han. Där är doktor Alban. Du vet artisten. Ja, hej. Är det stabilt? Ja, då, det är stabilt. Bra. Hörde, ni ska, solen skiner på oss. Ni ska hjälpa mig. Mm. Min soffa har blivit värsta hotellet. Du vet han pastorn, Runa Sögard. Han som är tillsammans med Carola. Ja, han, ja. Ja, precis. De har gjort slut, så han bor på min soffa. Han tror att det är värsta hotellet. Jag vill bli av med honom. Du vill bli av med honom? Ja, precis. Vad kan jag göra? Har ni något rum ni kan ta in honom på, eller? Ikväll eller? Ja, fort som fan. Jag och Diflex ska träna. Ja, jag ska titta ett ögonblick. Välkommen till Rika City Hotel. Värsta otrevliga typen, hon bara på luren. Kan du koppla mig igen? Vänta nu. Fort ska det gå, jag är kändis. Koppla till Jeanette. Jag är kändis, koppla mig till Jeanette. Fort ska det gå. Mm. Värsta skithotellet. Det passar runar. Rika City Hotel, stalkningen under Britta. Det här är dock Alban. Du vet artisten? Ja, ja, hej. Kan man boka rum här för ensamma hemlösa typer? Ja, det är ett hotell. Runa Sögard? Ja, ja. Han har gjort slut med Carola? Äh. Ja, han bor på min soffa. Bor han på din soffa? Precis. Och jag har... Han inte bor kvar där då? Verkligen inte. Hallå, han är inte stabil. Och jag ska träna med Diflex och vi ska spela in musik. Ja, ja. Har ni några hotellrum eller? När då? Nu, fort som fan. Nu, fort som fan. Ja, ja. Jag tog det bort. Jag kan betala med nya singlar eller vad som helst vad det kostar, det spelar ingen roll. Ja, pengar brukar vi ta. Tar ni pengar? Ja, Mahalo, pengar. Den singeln, den nya singeln, den är stabil som fan. Singel. Du kan signera den också. Ja. Vad kostar det? Det är en så är vi. Jaha, vad kostar det då? Okej. På Slöjgatan eller Kungsgatan? Vilket är längst från Spybar? Men fråga inte mig var Spybar ligger. Spybar? Det vet väl inte jag. Har du varit på Spybar? Det är mitt ställe. Hallå, på Birgbyasgatan. Upp till 5. Micke Bäckar, jag har Diflex, Zyka, Vanna och Claes Helsberg. De är välkomna. Det är bra. Hej då. Hej.